Hej och välkommen till Binding of Isaac. Igen, förhoppningsvis utan lag. Ja, tvivlar på det, men... Okej. Börja med Lucky Foot. Gör att alla piller blir bra eller neutrala och... alla... vad heter de? Fortune tellers kommer man alltid vinna på. Alltså inte få någon fortune. Jag tror det är en väldigt liten chans att man inte vinner någonting alls. Ja, det är nog det. Jag tror istället för 6 olika grejer du kan vinna på en vanlig... jag är lite bortlösen, men en vanlig slot machine så är 20 tror jag istället. Inte helt säkert. Crack the Sky. Ganska så dålig, men ja. Fanns inte så mycket annat att ta. Så det verkar som att det inte laggar lika mycket. Verkar som att det inte laggar alls, men... får se hur det blir i slutändan. Okej, Widow. Testanvändaren, och den dog ganska så fort. Jag sa att den var dålig, men som ni såg så var det strålar som dök ner, och de är helt slumpmässiga, så det är därför den kan vara väldigt dålig. Och den funkar inte på sista bossen, vilket jag inte har kommit till än, så det är inte riktigt så jag kan säga vad det är för er som inte vet. Men jag kan nog komma dit nu. För Kane är ganska så bra att säga och ta skada och kommer förmodligen inte få en devil room. Sånt är livet. Ja. Förresten, flugor, om ni trycker upp mot väggen som jag sa med kamikaze förut, när du är typ skadad, så kan inte flugor åka på dig. Bör de inte kunna, de kan fuska ibland och göra något. Jag ska försöka visa om jag kan, om jag bara står här nu, så åker den inte på mig. Kan vara väldigt bra. Skulle vilja gå in i Cursed Room, men ja, jag går in i Cursed Room. Jag har redan tagit skada. Svarta flugor förresten kan man inte ta skada av, men röda flugor kan man. Kan vara bra att veta. Och Pact tar jag jättegärna. Inte säker på om den är special, men jag tar den ändå eftersom det var i Cursed Room. Får väldigt många nycklar. Skulle gärna ha någon bomb eller två också. Men jag klagar inte på nycklar såklart. Inte så bra det där. Pact är, tror jag, 0,5 damage up, 0,3... jag är inte helt säker, jag gissar bara nu. Men 0,3... tears up. Men 0,5 damage up vet jag att det är. Och ännu en nyckel. Jag använder den här på det här rummet och hoppas på det bästa som inte var det bästa. Så, item room här. Hoppas på någonting bra. Jag tror inte jag har fått special item. Om Pact inte är special items så har jag inte fått det. Growth hormones, det är special items. En damage up väldigt bra. Och jag tror att det är... nej, ingen aning om hur mycket speed up där, men det är speed up i alla fall. Så... vilken boss? Larry Jr. Väldigt lätt om man inte blir skadad, vilket alla bossar är, men... den har flera delar, så att förstör du en del så ja, blir den mindre och det blir lättare helt enkelt. Om du förstör så där i mitten så behöver du inte förstöra alla tre delar, vilket är väldigt bra. Och jag fick Devil Room. Cat of Nine Tails, shot speed up vill inte ha. Nu blev det klurigt. Två stycken guppy-delar kommer ta
utan tvekan. Jag tror det... Nej, det var... spelade ingen roll. Ja, jag kommer behålla Gappi Spa för att det kan vara väldigt bra, tycker jag. Så två delar av tre på väg till Gappi, vilket är en katt som gör att... Nej, om jag blir Gappi så förklarar jag. Jag väntar tills det händer. Om det inte händer så händer det inte. Så... jag struntar i att gå till... arcade. Om man ska kunna få en arcade, jag vet inte hur det funkar, men det måste vara en rum, jag vet. Jag är inte helt säker på hur det funkar. Men du måste i alla fall ha 5 mynt när du går ner i nästa våning. Annars kan du inte få en arcade. Så det är catacombs. Inte roligt alls på grund av de här keepers. Väldigt jobbiga. De förmodligen tar mer skada. Och mitt öga svider, vilket inte var en bra kombination till det här rummet. Och där råkar jag trycka på skift. Så jag la min enda bomb. Jag kunde ha letat efter secret room på förra våningen, men det hände inte. Nycklar kan man säga att jag inte har något problem med. Men bomber har jag det, så som jag har mycket nycklar kommer jag öppna kistor. Just nu i alla fall. Så eftersom jag bara har soulhearts nu kan jag inte ta röda hjärtan som skada. Vilket betyder att jag har större chans att få devil room då, eftersom jag inte helt enkelt kan skada. Det är bra inte att skada alls egentligen, men... ja, är man inget bra som mig så gör inget... Ja. Det här curse room var helt gratis helt enkelt. Det var eftersom jag fick en soul heart ring. Så det verkar inte vara någon lag. Det är väl bra, jag har inte bytt dator, jag har bara installerat om Windows. Så... okej. Okay. Bra. Ska jag... oh, jag kommer ta den framför Gappi Spa. För bra är väldigt bra. Bra är bra helt enkelt. Det här rummet kan vara jobbigt, men jag ska behöva... det ska inte behöva vara något problem. Hur mycket range har jag? Oh, men jag har hyfsad range. Leta efter boss room. Visa på att det är ner. Lite bomber. Bra. Jag kan få 3 bomber för en om jag gör det här rätt nu. Går du in och ut i rummet så ökar explosionradien. Jag fick inte en bomb för 3, så jag får 2 bomber för 3 istället. Jag ska kolla. Tror secret room kan vara det här. Testa. Det var den inte. Då är den ovanför. Eller bredvid shoppen menar jag inte ovanför. Kollar väl för boss. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag skippade för fort som vanligt. Jag bör försöka sluta med det. Så att ni och jag hinner se vad de heter. Så bra, den fryser i 10 sekunder. Förut var jag inte helt säker, jag tror det var i första videon. Så sa jag 10 sekunder eller 6 sekunder. Nu vet jag att det är 10 sekunder. Så det är väldigt bra. Och det här rummet var väldigt farligt. Så jag skulle vilja ha en health up nu. Jag skulle nog gå tillbaka till item room då och byta ut det mot soul heart som jag inte är helt säker. Väldigt farligt där. Men det gick utan problem. Egentligen inte. Men ja. Så helt upp. Ska jag byta den? Ja. Varför inte? Det kanske... ja.
Jag kan låta väldigt trött och det är för att jag är väldigt trött. Jag har inte sovit en blund i natt. Och i natt är då alltså klockan är 2 just nu. Ingen aning när videon kommer upp. Den kommer upp när den kommer upp. Sover för dämpare ändå. Så nästa våning. Jag tror inte jag har kommit så här långt faktiskt. En sväng. Jag väntar med min curse room. Så catacombs 2. Inte roligt alls. Jag hade hellre haft. Aj. Nej. Jag glömde bort vad jag skulle säga, så jag säger ingenting alls istället. Jag får väldigt mycket nycklar. Jag klagar inte alls, nycklar är bra. Så där tog ni. Så jag kommer använda bra här. För att de här är väldigt jobbiga. Har alldeles för mycket HP. Och de kan fuska. Ja, de kan fuska. Ännu en nyckel. Massor av nycklar. Och nu har jag ingen charge till min bra, men klarar mig nog ändå. Om jag dodgar bra. Vilket jag inte har gjort än så länge. Eternal Heart, om jag får den till nästa våning så blir det en $3 bill, random tier effect. Den är special. Jag tar den. Varför inte? Som ni ser här när jag skjuter så, eller det blir en ny i varje rum. Jag är inte helt säker på vilka. Jag ska försöka komma ihåg Eternal Heart till nästa rum. Nu blir det Moms Contact, fryser. Alla monster som träffar, jag tror inte är 100% chans. Jag ska försöka inte förklara så mycket vad de gör. Eftersom det är nytt varje rum. Någon gång i framtiden kommer jag förklara, ja, kanske inte alla items, men de flesta. Det här är i alla fall homing tears, om jag står. Nej, jag fick inte visa. Bossen. Nu har jag tafflack i alla fall, skjuter tänder. Jag tror det är många 3 skada. Jag kommer inte förklara så mycket mer. Det är 1 på 10 chans att det skjuter iväg en tam i alla fall. Har jag någon slags extra chans att få nycklar? Vi går in till bossen på direkten. Inte ihåg vad den här heter. Nu. Ja. Ska försöka inte skada. Jag har nu. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Någonting med mirror i alla fall, som ni ser, så åker tårna tillbaka. Hoppas på en health up just nu, för jag skulle behöva det. Ångrar lite att jag. Nej, jag ångrar inte att jag använder den. Okej, box. En av varje dropp. Väldigt bra. Och ja, flat penny. Inte vad jag riktigt ville ha, men flat penny, 1 på 50%. Eller 50% chans att det droppar en nyckel för varje coin jag tar upp. Lack up. Gör inte så mycket justice. Ja, droppar sådär. Jag tror kommer inte kunna göra någonting här. Önskar jag kunde då. Ska jag ta mark? Jag kommer ha en soul heart och jag kommer vara skyldig jävlen 2 hjärtan om jag tar den. Alltså betyder det, om jag får en health up så får jag ingen health up, utan det blir bara att jag är skyldig 1 hjärta istället för 2. Så varför inte? Jag har ju ändå en eternal heart att ta. Packed, jag tror det är 0.
är inte helt säker på, men det är speed och damage up. Jag är inte helt säker på hur mycket. Så jag är ganska snabb nu. Tog jag någonsin growth hormones? Jag tror inte det. Jag glömde growth hormones. Åh, jag kom på det nu. Det hade varit jättebra att ha ju. Hur kunde jag glömma growth hormones? Och det tog ju ganska lång tid innan jag kom ihåg att jag glömde bort den. Ganska dum, jag kommer inte klara det, för kan jag säga. Under Propolis gör ju inte det bättre. En soul heart. Skyldig jävlen, ett hjärta. Åh. Den här, det är dumt alltihopa. Kommer däremot spränga upp den här. Kan finnas en chans att det droppar soul heart? Borde den inte. Nu har jag mammas kontakt som såg som frälsen där. Det här kommer in. Svårt. Okej. Bobskers. Plus 5 bomber och alla bomber blir poison bombs. Det här kommer vara svårt. Nej. Det gick inte som jag hade velat. Jag kommer nog ta när som helst. Sånt är livet. Det gäller binding på varje sträck i alla fall. Jag ska säga en sak, jag är lite bättre nu än jag har varit de senaste gångerna. Tycker jag, men tycker jag väl inte. Två bomber, perfekt. Exakt vad jag behöver. Inte. Jag behöver soul hearts. Det är vad jag behöver. Okej, nu kommer jag dö. Inte, ja. Just det. Jag har ju... Nej, vad heter den? Jag kommer inte gå upp dit igen. Så jag glömde bort det, men jag har ju 7 stycken extra liv till. Jag hade helt glömt bort det. Så det vill bara fortsätta. Dö 7 gånger till. För jag tror inte jag kommer klara det här så jättebra. Jag gör mitt bästa. Det här kommer en väldigt massa pengar. Jag skulle ju vilja gå åt... Jag har ju ändå bra så jag borde ju klara det. För jag skulle vilja dra till affären. Om det inte är greed såklart. Men det inte jag veta nu. Så förhoppningsvis kan jag klara det här. Oh. Sådär. Ska vi se om det är greed här då. Och det var greed. Kommer förmodligen ta mycket skada och kanske det. Eftersom det är greed här så kan det inte vara en greed på nästa våning i alla fall. Så det är väl alltid något. Och se fram emot om jag ens kommer dit. Helt fel. Suck. Nej, det funkar inte. Försöka att... Testa det en gång till med bomben. Nej. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Just det, man kan spränga upp dörrar. Som jag såg där uppe. Så var den... Jag kommer att känna ner till... Ja, 27 sen. Mm.
inte så roligt tror jag. Hade kunnat vara värre dock. Skulle vilja ha en orbital. Vet inte hur mycket det skulle hjälpa mig. Struntar i det där rummet också. Skulle jag vilja gå in i battle room nu, men... Eller heter det? Jo, det gör det. Jag är inte helt säker. Här är jag ska lära er, men jag vet knappt själv. Det är pinsamt här. Det är bara pinsamt. Så ska det där hända också. Ja, men nu är det för att vara säker på inte där. Inte så jättekul rum det här. Så mycket jag var så slapp i rummet. Skulle jättegärna vilja ha en till gapp-idé. Okej, det här var inte så jättekul. Se om jag kan döda dem med en bomb. I alla fall den dödade med bomb. Åh, i alla fall perfekt timing för min BH till bossen. Attans också. Jag kommer försöka döda det här hjärtat först. Sen så använder jag bra på masken. För den är ett helvete. Okej, okay, ska försöka göra lite skada på den. Först, utan... Jag gör nu. Ja. Hoppas att det inte här går till helvete. Oh. Som det gäller att göra. Gå till helvete. Nu ska vi se. Nej. Eftersom jag har... Jag tar den där shot speed up men jag behöver. Eftersom jag har installerat om Windows så vet jag inte riktigt hur min röst kommer bli nu. Brimstone, jag har inte tagit den innan. Så jag kommer definitivt ta den. Den är bra helt enkelt. Det är någonting jag behöver nu. Som ni såg det så dog jag när jag tog Devil Deal. Och det var för att jag hade noll hjärtan kvar då. Eftersom jag hade... extra liv så fick jag tillbaka mitt hjärta. Jag använder en glitch som heter... Fan, jag vet inte vad den heter, men... Jag håller in i alla brimstone, vilket det är en charge. Och sen spammar jag knappen dit jag skjuter helt enkelt. Och istället för att skada, jag tror det är 2 gånger, så kan den skada upp till 5 gånger. Så en beggar kan vara bra. Förhoppningsvis en hälta. Kommer jag väl nog få vad jag behöver så. Och kanske någon soul heart skulle vara bra. Skulle vilja gå in i curse room. Så får jag den där motsatsen till vad jag ville ha helt enkelt. Nej, man kan ju inte kalla det motsats, men absolut ingenting jag ville ha. Jag har 1 liv kvar nu. Det är ingen chans att jag klarar. Så jag kanske kommer till mamma i alla fall. Och nu var det magnet i det rummet, så jag hade inte behövt lägga den där bomben. Jag tvivlar på det, men någon gång ska jag komma dit, och förhoppningsvis den här gången. Så det är som sagt inte greed i affären. Kommer försöka alla eller. Vi ser vad som är här. Coinbers. Vet inte om jag har fått någon bra piller, men jag ska kolla alla. Lacka. Spelar hon har redan tagit den innan. Speed up. Någonting jag absolut inte behövde. Bad gas helt. Tears up behövde jag verkligen. Så nu har jag extremt mycket speed, vilket jag inte vill ha. Jag är säker det är max. Men ja.
Som tänder. Fyrs upp igen. Bra. Sacrifice room. Så kommer jag i alla fall till nästa våning så har jag ett hjärta såklart. Om jag inte på health up. Och då är det helt enkelt one hit kill på mig. Och ja, inte så jättekul. Jag ska se vad som finns här. Plus en damage. Ge mig en health up. Och det är väldigt bra. Exakt vad jag behövde just nu. Tror en speed down också, jag vet inte exakt hur mycket. Eller tror jag vet att det är en speed down. Men jag vet inte hur mycket. Så health up, speed down och damage up. Väldigt bra. Så de här rummen gillar jag inte alls med min speed. Men jag klarar det. Mycket lättare att dodga nu när jag har mycket folk, men ja. Jag vill ju inte göra det helt omöjligt att dö heller, så det är ingen kul att bara spela för att vinna heller. Det är lite kul. Men ja, Brimstone tog jag för att det var någonting jag behövde, annars var det liksom helt kört. Okej, Blue Mom, inte så jättekul. Jobbigaste, som sagt. Keepers. Jobbiga. Försöker inte ta skada. Man kan få Devil Room eller Angel Room på mamma eller på den här fighten, men du kan inte få den om du inte har en teleport och att rummet är kvar efter att du har teleporterat. För att det finns ingen dörr att gå utifrån när du väl har dödat mamma. Soulheart och en tinted drop där och en health up. Väldigt bra. Polaroid är ett måste för att komma in i kistan sen. En soulheart. Mycket bra, mycket bra. Så snart är det dags för It Lives. Om jag kommer dit såklart. Det går ju bättre nu, så skulle inte vara helt omöjligt. Okej, okay. Nej, det där visste jag redan från början att jag inte skulle komma utifrån. Glömde använda bra på förra fighten innan. Använder det på frukt. Så när de är frisade så tar du ingen contact damage på dem, vilket kan vara ganska bra. Men här och kolla vad som finns här då. Jajamän, så jag tar var det där. Jag skulle vilja ha Gattis Tail nu, vilket gör att det droppar mer chests och donor chests, eftersom jag har väldigt mycket nycklar. Så jag kommer använda den här glitchen hela tiden och nu laggar det lite. Inte på själva inspelningsprogrammet utan i Binding of Isaac också. Jag vet inte varför, jag tror det är för att det kan vara ganska mycket blod runt omkring. Så det bör sluta nu, jajamän så. Jag ser nu att streamen... att det laggar lite när jag spelar in, men hoppas att det slutar snart. Jag vet inte om det har hållit på länge heller. Den här videon kan ju vara helt värdelös. Det verkar inte se jättebra. Det funkar. Bara jag som är lite skeptisk säkert. I och med att bygga ur lite. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag såg bara stilla.
Ja, det var väl allt för den här gången. Tack för ni tittade, antar jag. Det blir ju inte så jättebra slut, väldigt. Nej. Nej, ja, hej då.